Hej hej allihopa! Hoppas det är bra med er. Det är ju sommar, så mycket sommar vi får i Sverige. Så egentligen är det ju för lugnt och skönt för att lära sig någonting nytt innan augusti. Men vi kan ju försöka lite i alla fall. Och i den här filmen så tänkte jag prata lite om det som ibland kallas bildspråk eller metaforer. Man kan säga uttryck också. Det är inte riktigt samma sak, men metaforer, bildspråk, uttryck. Det är något av det roligaste, tycker jag, när man lär sig ett språk. Att lära sig mer och mer metaforer och uttryck som man använder i det språket man lär sig. Och ibland känns det lite som att folk tänker att metaforer handlar om poesi och litteratur och sådana här liksom fina sammanhang eller speciella sammanhang. Men egentligen är det ju så att vi använder bildspråk och metaforer i vardagen hela tiden. Ibland kan det vara så liksom små saker, att vi inte ens tänker på att det egentligen är en typ av metafor vi använder. Och jag har tänkt på det också för att jag har ju gjort några filmer om fotboll, både på den här kanalen och på min andra YouTube-kanal. Och då, när man tittar på fotboll och lyssnar på hur kommentatorerna pratar om fotboll, så märker man att de använder mycket bildspråk och metaforer. Och jag tänkte ta några exempel bara. Och min poäng är att om man är beredd på bildspråk, om man är nyfiken på det, om man lyssnar efter det och om man liksom är vaken för att det kommer hela tiden, även när du lär dig vardagsuttryck och slang och så. Ja, då kommer du liksom ha lättare att lära dig och lättare att förstå. För att vi använder det och det finns där hela tiden och det är dessutom väldigt roligt. Så om vi bara tar några exempel från fotbollsvärlden då. Så det var någon straffläggning för Sverige. Så sa de att han som slog straffen, han nyper till. Och nyper, det är egentligen det här. Det är när du gör så med fingrarna eller ett verktyg. Det är nyper. Men när man slår till en straff eller sparkar en boll med kraft, då kan man säga att man nyper till. Det finns ingen riktig logik i det, men han sa det flera gånger till och med. Så det är ett exempel på en liten metafor eller att vi tar ett uttryck och använder det på ett lite mindre bokstavligt sätt. Vad var det mer jag tänkte på? Jo, ett ganska vardagligt så att säga, uttryck, det är att ta i så att man spricker. Ta i så man spricker. Han tar i så han spricker. Eller så han nästan spricker. Och det är ju också så att säga inte bokstavligen sant. Det finns ju ingen som kan använda så mycket kraft att personen faktiskt spricker. Utan det är ju en liten metafor helt enkelt. Att ja, man använder så mycket kraft att det är nästan så att kroppen går sönder av det helt enkelt. Det kan man använda när man pratar om fotboll. Om man tacklar hårt eller sparkar hårt eller någonting. Men vi använder det i vardagen när vi lyfter någonting tungt eller när vi försöker väldigt mycket. Så det är också bara ett exempel. Och sen när jag tittade på matchen mellan Sverige och Schweiz så var det, eller jag tittade på höjdpunkterna, sammandraget. Och då sa de där i början någonstans att Sverige rev ett sår i Schweiz försvar. Och nu snackar vi ju fotbollspoesi. Rev ett sår. Alltså riva är ju det här. Att jag river. Om jag river mycket så blir det ett sår. Så jag river ett sår.
Och det var alltså att först försvarade sig Schweiz bra, men sen så lyckades man komma fram och anfalla, hitta en svaghet i Schweiz försvar. Och då sa de alltså att Sverige rev ett sår. Det är ett ganska poetiskt uttryck. Det är ingenting som vi använder så här till vardags. Ni kommer också ganska ofta höra att de säger få hål på försvaret. Så att det är också en ganska vanlig metafor. Och min poäng egentligen är bara att det finns tusen sådana här uttryck och små bilder som vi använder i alla möjliga sammanhang. Och om du lär dig de vanligaste så kommer du liksom låta mer svensk och mer naturlig. Och framförallt den här beredskapen, att du är förberedd, att du är redo på att det kommer. Här kommer en metafor. Att du är på tårna. Det betyder att du är uppmärksam och alert och beredd. Att du är på tårna. Då kommer du snabbare förstå sådana här saker när de kommer, när du lyssnar och när du läser. Plus att det är en av de roligaste sakerna med att lära sig ett språk. Det är liksom verkligen en av de finaste sakerna med alla språk i världen, tror jag. Alla de här små bilderna vi använder för att uttrycka olika saker. Så jag kommer fortsätta. Jag hoppas jag kan göra någon mer fotbollsfilm och kanske få med lite metaforer och sådana här uttryck kommer dyka upp i olika filmer jag gör. Så att tänk på det och var beredda på att det kommer metaforer. Så kommer ni lära er mer svenska och ha roligare också. Det var allt för den här filmen. Hoppas alla har en skön sommar. Och så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej då.